allesammans, idag är jag här med en ny video. Och hur länge sedan var det inte jag gjort en video. Men som sagt, i min senaste video så pratade jag om min nya hudsjukdom. Och det tog jag ganska hårt på mig. Jag har liksom, jag har varit ganska låg. Och jag har inte orkat göra någonting. Och jag känner mig typ så här: det är ingen idé att sminka mig, för då blir det bara fel och allt sånt där. Men nu har jag fått det mycket bättre och allting är på topp. Så att idag tänkte jag, nu spelar jag in en ny video på saker som jag har fått hem. Så idag gör jag alltså en first impression på 4 produkter jag har fått hem från smink.net. Och det är 2 borstar från Sigma och 2 sminkprodukter från Sleek. Så fortsätt att kolla om ni vill se min first impression! Så nu har jag bara tagit bort håret och i en sån här ful pannband och så jag kan liksom sminka mig bra. Någon kanske tänker också, Emilia, dina utslag nästan borta. Eller nästan borta, jo men det är så mycket bättre, det här är verkligen. Kort sagt, jag ska inte prata en hel video om mina hudutslag, men jag länkar videon här nere där jag snackar lite om ni inte förstår vad jag pratar om. Jag länkar den videon här nere. Det är så, jag var hos Kommit till hud och jag har fått en... Jag har perioraldermatit och går på 2 salver och äter penicillin. Så det har blivit väldigt mycket bättre på snabb tid, vilket är väldigt bra. Men jag har ju lite kvar och så har jag fått lite mycket runt ögonen. Eller det gör ont runt ögonen, om jag säger så. Så jag har nu bara smörjt in mig med de här salverna i ansiktet och ska nu, ja, testa mina nya produkter. Så det, de produkterna jag ska prova då är de här 2 borstarna och en concealer och en foundation. Och jag som sagt har ju aldrig haft några såna här borstar från Sigma som förut. Så det känns, alltså de är så sjukt rejäla. Man bara wow. Ja, det här är den här kabuki-borsten, Tapered Kabuki F86. Och det här är 3D HD Kabuki. Varför jag ville ha den här borsten som är som ett hus, det finns jättemycket reviews på YouTube om de här, eller just den här. Och grejen är att den här, alltså det är många som tycker att den här är jättedålig och många som verkligen älskar den. Men det de flesta liksom kommer överens om när de pratar om den här, det är att den påminner om en vanlig borste. Alltså en vanlig sån här gammal foundation borste, en sån här platt och som man målar på liksom, som en vanlig pensel. Och det är det jag vill fram, för att jag har inte förstått tekniken när sådana som är platta. Jag kan inte använda dem, så att nu känner jag så här, en som jag kan buffa in men ändå så här måla ansiktet med. Och den foundationen som är, jag har fått hem är Sleek Makeup New Skin Revine. Och den här är oljefri och det här är färgen, det är 981 White Rose. Så att det enda jag gör nu helt enkelt, det är att pumpa fram lite på handen här. Och sen kör vi. Wow. Väldigt rinnig i konsistensen, men det är skönt det. Så det blir liksom lätt att måla ut. Ser ut som att det är bra färg i alla fall. Det jag känner är att den luktar lite roligt. Den luktar så här liksom... Lite så här... Jag vet inte. Jo, det känns bra med den här borsten. I näsan här känns det väldigt bra. Man kan liksom dra så här, ni förstår. Så man får liksom in vingen på grund av kanten. Färgen passar mig väldigt bra, det ser jag verkligen, det är verkligen min hudton om jag säger så. Vi kör mer. Jag kanske ska buffa in mer i borsten. Oj, ja det kanske man skulle du. Ja det skulle man om du. Foundationen torkar väldigt fort, så att man får vara med och liksom ha hunnit lägga på rätt ställe innan man gick vidare liksom. Men jag tycker färgen ser väldigt bra ut och det täckte väldigt naturligt och bra. Och själva borsten var väldigt så här. Jag visste inte först att man skulle gnugga in foundationen i så här och göra så. Jag tänkte bara man doppar och kör. Men man ska ju, om man gnuggar in den i borsten, det blir så mycket bättre. Men eftersom den här foundationen var väldigt torr, eller torkar fort, så kunde jag inte riktigt göra de här buffer in rörelserna. Men jag kommer komma på tekniken med den här borsten och jag älskar den faktiskt redan, det måste jag säga. Jag tyckte den här var skitbra och gosig och ja. Men nu går vi vidare med den här borsten och den här. Det här är en concealer från Sleek och så heter den Luminaire Highlighting Concealer. Och ja, jag ska alltså använda den här borsten att blanda ut den med. Och så här ser den ut bara och man så vit där. Nu är det så att jag
när jag skulle välja den här färgen så visste inte jag riktigt vilken färg jag skulle ha, om jag skulle ta den jätteljusaste eller inte. Det, utan jag tycker, alltså av mitt egna tycke så tycker inte jag att det ser personligen ut på mig så himla fint när man är jätteljus runt ögonen. Jag tycker det är mycket finare när man har en jämnare ton och ja, att det inte blir så här jätteljus runt ögonen än bara concealer. Jag tycker som sagt att det är finare när man har en hel jämn och fin yta i ansiktet. Så jag tog inte den ljusaste färgen utan jag tog nummer L02 som är den andra ljusaste. Så att nu kör vi. Jag tror man trycker här eller? Nu ser jag någonting. Det kommer! Titta, det kommer bli klart. Okej, men ja, då kör vi då. Oj. Nej men, oj. Nej. Oj, vad mycket det blev, tror jag. Vad gul han var. Jag blev typ nervös. Han var väldigt mjuk den här borsten så det var svårt att komma in i hörlet. Ja, det var väldigt svårt att komma in här inne menar jag. Nu är det ju som sagt att jag har ju peroraldermatit då, som jag sa förut. Och då använde jag en svavelsalva. Jag tror den innehåller svavelsyra. Och så använde jag någon annan typ så fukt gigimöj. Men eftersom jag har svavel i hela ansiktet så blir det blir väldigt tört. Och den typ så här drar ihop huden. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Men det blir liksom väldigt, allt jag lägger på huden blir väldigt så här torrt och det blir ja, det blir liksom, man ser pixlig ut helt enkelt. Man ser verkligen pixlig ut. Så nu ser ni här lite närmare och alltså om ni ser typ här, ni ser att det är en, man ser rynkorna väldigt lätt typ. Jag har rynkor, men alltså man ser väldigt tydligt här nu, såg jag du. Ja. Men jag tror att den känns ändå ganska bra. Den täckte ju väldigt bra liksom. Men just det här att jag är väldigt torr hyn, har en speciell hudtorrhet just nu, så är det nog därför. Ska jag våga testa highlighten lite? On the sides. Men det där gick bättre då. Inte så ljust. Nej, men som sagt, eftersom att jag inte tog den ljusaste färgen så kan jag inte förvänta mig att det ska bli så här ljust. Utan jag vill inte ha det heller, som jag sa. Nu går ju ögonen ihop med huvudet väldigt mycket mer jämnare, om jag säger så, att än om det skulle varit en jätteljus concealer bara puff och man ser ut som en koala fast tvärtom typ. Så att, heter de koaler? Nej, sån där ni vet som är svart runt ögonen, vad heter de djurerna? Panda! Panda ja! Jag ser som en vit panda! Mm. Man gör det om man typ har för ljust, tycker jag ibland. Men det gör man inte om man tar en lite mörkare concealer, utan man tar en mer jämnare som är till hela ditt ansikte. Så då har jag bara sminkat färdigt mig med en massa andra produkter och ja, det jag måste säga nu när jag sminkade på mig det andra sminket är att foundationen är väldigt bra och täckande. Det är verkligen min färg, så det känns väldigt bra att ha en foundation som man bara, ja men nu ska jag iväg och vara lite så här normalhyad och bara, ja men det blir bra. Så bara tar man den och så är allting bra sen. Men det jag måste säga med concealern, vilket jag inte, som jag inte är lika nöjd med tyvärr, det är att den var inte så bra att ha under mina ögon, men jag hade den ju även över ögonlocket och jag, eller på ögonlocket, och jag la ju även ögonskugga sen. Och färgen blev väldigt intensiv med den här över. Så det kändes som att färgen i ögonskuggan fick en liten pop och så bara bing och så blev det bara ännu mer skimmer och liksom sånt. Så det var verkligen jättebra. Den här är bra som en concealer då helt enkelt. Skitbra och jättebra. Och sen då så kommer vi till de två sista grejerna. De två bästa grejerna. Och den här borsten som sagt är jag så sjukt
glad över. Alltså den är ju så, den var verkligen så bra. Och som sagt, innan jag fick in tekniken att man skulle ta in foundation i den här, så var det lite så här svårt. Men det blev bättre sen när jag väl fick in tekniken. Och jag tror det har med mycket med att lära sig med såna här borstar, när man är vanligt billigare och lite typ lättare borstar än såna här. Och sen den här kommer jag också få in tekniken med på. Jag har en sån här fake sen innan och jag älskar den jättemycket. Och den har typ gått sönder så att den är, eller gått sönder, så att den är liksom inte så bra. Men alltså den här kommer jag ju kunna ha. De här är alltså, det är prisvärda borstar om man säger så. Alltså man känner att det är kvalitet och att det kommer hålla. Det är inte så att den sitter och gnir, alltså åker av här vid skaftet liksom, som alla andra borstar gör typ från Elfo och allt sånt där. Utan de här håller och är rejäla och kraftiga. Så att den här liksom kommer jag få in också mer teknik på. Det är svårt att använda nya borstar tycker jag. Man blir att man bara, nej men jag använder de gamla istället, för att jag vet inte hur man gör med de nya. Men det ska inte jag göra. Ska jag ge de här en riktig chans och använda de här varje dag, så kommer jag få in tekniken mer och bättre. Så det var en liten first impress. Så det var en liten first impression på de här produkterna från smink.net. Och jag hoppas att ni tyckte om den här videon, så ses vi nästa. Hejdå!